Ja, nu har vi samlats här i Åre och ska ha en batalj mellan Sverige och Norge. Det är inte vilka representanter som helst vi har. Ja, ja, men vem som helst vet jag inte, men i alla fall chef för norske langrenn. Och så Anders då. Ja. Du är också kvar inom skidådrotten. Ja. Vad gör du? Ja, vad gör jag? Jag gör väl allt möjligt egentligen. Men jag jobbar med marknad och sponsring. Sponsorcoach är väl benämningen. Vi ska få köra skotrar som går på elektricitet. Inga utsläpp. Relativt tysta. Två varv, full fart ut, via pinnarna tillbaka och så ett varv till. Och så tar vi tiden på att se vem som ligger bäst i. Hörs bra ut? Ja, enkelt. Är det, ja. Är det svensk eller norsk domare? Det är du som är domare. Det är jag som är domare. Och kör du på en svensk flagga så är det 3 minuter på. Pojkar, nu står ni här. Racet är över. Jo, känns det var väldigt göj, men det var vanskligt. Jag tror vi har kört mycket skuter för så är det vanskligt. Det är lite utstött, men väldigt göj. Hur känns det för dig då? Ja, men det är lite ovant. Det var ett tag som man körde och så är det ganska tunga maskiner så man känner sig lite maktlös där i när man försöker att burka i kurvorna, men det... Ja, men ni gjorde det bra. Vad tror ni att var skillnad i tid? Ja, jag är helt säker på att Anders vant. Jag så han körde. Han var proff. Ja, jag gissar ju på inom 5 sekunder. Ja. Ja, 14 sekunder ja. Till hans fall. Ja. Men med 10 sekunder påslag så blir det bara 4 sekunder mellan er. Så vi står båda två på prisfallen. Fantastiskt. Och då måste vi få priser. Ja, ja. Varsågod. Ja, men du. Varsågod. Oj, oj, oj. Tusen tack. Tusen tack. Tack och tack. Det blev en norsk seger idag då. Ja. Yes, norsk seger.